Vi ska presentera Liner for 2 och vi ska kika på de två modeller som bygger på Iveco-chassit. Vi börjar med den längre av modellerna. Framför instegsdörren har vi det här förvaringsutrymmet som går rakt igenom hela bilen i dubbelgolvet. Och kikar vi in i garaget så ser ni att det är ett rejält garage. Högt längst bak här, och sen ser vi lite den här delen som kommer från soffan. Stora utrymmen inåt, man når tankarna där inne också. Och givetvis elbiten med batteri och så där också. Vi börjar med att kika in i den större modellen. Längst fram här har vi sängarna i nedbäddat läge som ni ser. Och under sängarna så har vi stängt till fram mot förarhytten. Det blir bra med isolering också, kalla dagar. Och för att komma upp i sängarna har man de här fotstegen som man kan skjuta in på detta sättet. Och man kan också öppna då mot förarhytten. Men vi drar tillbaka trappstegen här. Och i dem ser ni att det finns förvaring också. Där kan man till exempel ha skor eller något annat. Om vi klättrar upp i sängarna så har vi här två sängar. Den ena är 2 meter och den andra 1,95. Och det är 2,10 brett i detta utrymmet. Så det är gott om plats. Jag tror att jag får plats också. Vi gör så att jag tar och hoppar upp här, så ska vi se. Jag är alltså 1,94 och här har jag skor på mig och vi ser att det finns lite utrymme kvar här. Så det verkar funka bra. Och utrymmet här känns faktiskt ganska luftigt. Det finns 2 fönster, ett på varje sida, och det finns en TV också här uppe. Framför oss här så har vi det här badutrymmet och det finns skjutdörrar här som man kan dra för. Så att man får privacy framåt där. Och när vi kommer in i badrumsdelen här så har vi till att börja med ett skåp här. Med gott om utrymme i. Där man kan hänga kläder. Och efter skåpet här så kommer själva duschutrymmet då. Och det är som en duschkabin man drar för här. Och som ni ser så får jag plats där inne gott och väl. På andra sidan mitt emot här då så har vi toaletten, och där kan man då stänga för framåt med en dörr. Och inne i toaletten här så finns det gott om förvaring. Det är mycket speglar och bakom speglarna finns det skåp då för förvaring. På den här dörren också ser ni att det är en helkroppsspegel. Vi tar och går framåt och kikar lite på köket. Då har vi till att börja med spisen här, och den består av 3 stycken gasollågor. Under den har vi i detta exemplaret en spis integrerad. Och det finns den här lock man kan lägga på diskhon. Och ovanför 2 stycken luckor med gott om plats i. Och här har vi lådor under som är låsta just nu, men då finns det den här upplåsningsknappen här borta. Och då ser ni att de har en väldigt tjusig inredning här med träinredning. Det är ingen annan husbil jag sett på detta sättet faktiskt. Och rejäla lådor under här också. Och sen finns det en liten specialare på sidan här. Om man drar ut den här så ser ni, då får man ut gott om plats. Där finns återvinning och hyllor och lite extra avställningsyta. Om vi då tar och kikar på sidan här så har vi ett 'Där man kan ha lite kryddor och annat smått och gott.
Kikar vi sedan på andra sidan så har vi insteget här, snygg belysning längs med kanten. Och på andra sidan har vi krokar för att man enkelt ska kunna hänga av sig jackor när man kommer in. Ovanför dörren har vi instrument och styrpanel. Och sen har vi här kyl och frys, och det är Dometic som man öppnar från 2 håll. Under kylskåpet har vi också förvaringslåda. I golvet är ju ett dubbelgolv på denna bilen, och precis innanför dörren här finns en rejäl utrymme under den här luckan, och man har en åtkomst till en av tankarna där, gråvattentank. Och även handtag för tömning finns där. Sen har vi ytterligare en lucka här, även där åtkomst till gråvattentank. Och sen har vi en liten lucka till här där vi har åtkomst till färskvatten. Allt ligger isolerat i dubbelgolvet då. Fortsätter vi bakåt så har vi den här fantastiska soffgruppen, och första soffdelen här är den här sköna där man kan trycka på en knapp och så fäller man ut och får skönt tv-läge helt enkelt. Med lite liggande, och tvn är en 40-tums tv som elektriskt kommer upp ur den bakre sidan där. Och här under finns också små förvaringslådor. Längst bak på den här längre modellen då så finns även bakom soffan gott om utrymme. Det finns luckor ovanför som ni ser här. Och vi har vitrinskåpen på varje sida, och här finns det också förvaring. Man kan till exempel ha telefoner eller datorer och sånt här. Det finns laddmöjligheter också i de här lådorna där. Sen har vi plats för 2 bältade personer här bak. En härlig rundsitssoffa, och här har vi den andra goda platsen då när man ser på tv. Och det får ju plats gott om folk här om man har gäster givetvis. Här har vi en liten översiktsvy hur den här soffan ser ut. Det är ju luckor runt om också, så att förvaring är det ingen brist på. Ovanför den här soffgruppen finns ju också takluckor. Då ska vi ta och kika in på den här mindre Iveco-modellen. Den går ju att få med bruttovikt upp till 5,5 ton. Som ni ser också den här dubbelgolvet och förvaringen under här. Det är en förvaringslucka rakt igenom bilen. Nu ska vi titta på garage. Och här har vi garaget som då är något mindre än på den stora. För här går soffan hela vägen bak så att det blir lite lägre här. Dock kan man i denna, när man kör då, fälla upp den här delen en bit. Så att man får in cyklar med cykelstyren under här då. Och sen kan man fälla ner den när man kommer fram då och lastat ut cyklarna till exempel. Men oavsett så är det ändå väldigt gott om plats här bak i garaget. Vi har dusch här, och man kan lasta in 450 kilo här bak då. Här ser ni den här delen då som man kan höja upp lite grann då. Luckorna till garaget öppnas ju uppåt som ni ser här då. Här har vi en liten vy bakifrån på bilen. Vi ska ta och kika in även i denna
mindre varianten då. Och egentligen det enda som skiljer då, det är ju det här utrymmet bakom soffgruppen. Men vi kikar in framåt i denna. Och här ser ni då hur det ser ut när man har sängen uppfällt läge då. Då har vi det här i VK-chassit, i VK-bilen här som ni ser. Förarmiljön. 2 goda stolar här. Vi har belysning under sängen här. Och stolarna kan ju då snurras och då kan man också ha en arbetsyta. På vissa modeller finns det ett bord här som man kan dra ut. Och då kan man, när man har snurrat stolen, sitta här och arbeta med sin dator till exempel. Då får man som ett litet eget kontorsrum här fram i bilen. Man kan ju även dra för här som ni såg i den andra bilen också. Tjusigt. Sen har vi det här badrumsdelen. Det såg ni i andra bilen. Det ser precis likadant ut i denna. Köket är också likadant, men här har vi inte ugnen under spisen utan den sitter istället ovanför frysen här då. Kikar vi här bak i rundsitssoffan så ser det också likadant ut förutom bakom soffan. Där har vi inte det här stora utrymmet vi hade på den längre bilen. Så här har man inte den här förvaringen med de luckorna som vi såg där. Däremot så har man istället för vitrinskåpen i hörnen små hyllor och sen har man de här luckorna runt om. Även här 2 bältade platser längst bak. Och upp i taket har vi 2 stycken takluckor för det ger ju väldigt mycket ljusinsläpp. Så även i denna bilen har vi givetvis den här soffan där man elektriskt kan skjuta ut soffan så man får en mer liggande ställning när man vill slappa och ha det gött och se på tv. 40 tums tv här också. Allt likadant. Nej, det är en riktigt härlig bil det här. Och den här soffgruppen gör ju att man får en riktigt skön känsla i bilen. Där man kan umgås många personer. Runt om här uppe då givetvis de här skåpen med förvaring. Ganska djupa skåp. Och både dörrarna och de här skåpen i bilen här är ju riktigt gedigna och god känsla i när man öppnar och stänger. Det är fin belysning också här. Det är ett litet trappsteg upp här när man ska upp till soffdelen där jag går ner just nu. Men takhöjden här nere är ju inga problem för mig som är 1,94 som ni ser. Däremot om man kliver upp i soffdelen, men där uppe står man inte ändå utan där sitter man ju liksom. Här framme ser vi förarmiljön. Här kommer vi och går bak mot köket och soffan där bak. Tack för att ni har hängt med och sett denna filmen på Cartago Liner for 2. De 2 i VK-varianterna. Sen finns det 2 varianter på Fiat-chassi också. Men de visar vi inte i denna filmen. Tack för oss. Ha det gott. Klicka tummen upp och prenumerera om du gillar detta. Så hörs vi i nästa film. Hej då!